Om du går till Lidl så kostar en flaska vatten 5 spänn. Samma vatten på ICA kostar 8 spänn. Och så går du till NK. Där kostar det 15 spänn. Och så går du till flygplatsen. Där kostar det 25 spänn. Och så går du till en lyxrestaurang. Där kostar samma flaska vatten 50 spänn. Så vad betyder det? Det är alltså, beroende på vart du är, så kostar samma flaska vatten olika, fast det är samma varumärke och samma vatten. Det betyder att du, om du är på ett ställe där de trycker ner dig, där du känner att du har mindre värde, där de inte uppskattar dig, byt plats. Omge dig av personer som uppskattar dig, som värderar dig, som tycker om dig för den du är. Byt plats bara.